nu över till Hässelby gård där det ska varit orolighet under natt. Flera maskerade ungdomar ska ha rört sig i området. Ja, jag befinner mig här i Hässelby gård där det har varit oroligt under natten. Boende i området uppger att de har sett gäng med maskerade ungdomar i centrum. Men vad detta beror på... Jag har en gatubarns attityd, jag har ett gatubarns telefon. Jag har ett gatubarns kokain, jag bara ett gatubarns från någon gård. Ey, fyrtakten aktiv på natten, vi baggar snacket. Ey, becknar i tullarna, men i trakten du hittar mig. Bandana svarta handskar, ska knulla någons mamma. Du får ursäkta franska, men oringar och trappa. På mina tår, kollar jag på sens mamma mår. Och hur min mår, ni ligger runt och mannen går och fixar upp eran skor. Måla bilder som Caravaggio, handen på gaten adio. Du kan inte sätta pris på oss. Han var laget åkte in och jag kan knappt tro att det är sant. Jag håller fienden nära men en halvän på distans. Akta mannen, få den in i skallen. Eller få den på skallen, är ju dämpad på kallen. Låt han ligga döver natten, gatan ger massa chanser. Men jag har lärt mig gatan, den är värre än cancer. Spänning svarar, jag vill köpa Opsens bodybag. Det gick snett, misstaget var de borde ta mig där. Det är handen i magen, handen han är mager. Jag skiter om det är min mosterson, om det krävs gott för saken. Drip down till mina tår, jag ser pengar nu vart det än går. En skorpion med en skorpio, i buskan är det då ta någon så. Det är vi som skälar med psykos, jag vet ni. Poppa små blå, jag vet hur ramla på tramadol. Ska gå platina på en dislåt, ey. Han som vill bli känd på mitt namn, ska smaka på min gun. Sex och Opsen är som en man, vi häxar Opsen tills de är down. Jag har en gatubarns attityd, jag har ett gatubarns telefon. Jag har ett gatubarns kokain, jag bara ett gatubarn från någon gård. Ey, fyrtakten aktiv på natten, vi baggar snacket. Ey, becknar i tullarna, men i trakten du hittar mig. Bandana svarta handskar, ska knulla någons mamma. Du får ursäkta franska, med oringar och trampa. Ey, han är största stjärna, jag har förtjänat. Det är 1994, så vad är det som ska mätas?